Hey, welkom terug bij RPK Fan TV. Stora nyheter. Rosenborg och Erik Hornland är enig om en förlängelse av kontrakten ut 2021. Det bekräftar Rosenborg på sin nettside. Ivar Koteng säger till RBK.no att ett samlat styre menar Erik är den rätte mannen till att leda Rosenborg vidare. Han fick en vansklig start i klubben i fjol, men laget har visst en fin utveckling och starten på detta året har varit bra, säger styreleder Ivar Koteng. Så Koteng är väldigt positiv till denna förlängelsen av kontrakten. Horneland säger också till RBK.no: jag är glad för tillitserklaringen styret har visst mig med tanke på att ta ut optionen som ligger i avtalen. RBK är en fantastisk klubb och vi ska samman klara att ivareta arven och ta oss tillbaka till toppen, säger Erik Horneland till RBK.no. Så det hörs ut som både Koteng och Horneland är väldigt positiv på denna förlängelsen. Så har du begynt att starta och säga lite om Ivar Koteng. Hur viktig har Ivar Koteng varit för denna förlängelsen med Hornland? Jag tror att det att Ivar Koteng varit valgt som ny styreleder i Rosenborg hade Hornland hoppat säkert i taket för det. För det att Ivar Koteng var ju den som hängde Hornland till Rosenborg. Och jag tror nog att hade det blivit en annan styreleder så tror jag kanske Hornland hade hängt i en väldigt tynn tråd, men det att Ivar Koteng vart valgt som ny styreleder hjälper ju Hornland så klart, och Koteng vill ju ha Hornland med sig vidare. Så jag tror nog att det att Koteng vart valgt som ny styreleder otroligt viktig för denna förlängelsen här, att den skedde. Det är också en annan ting jag tänkt lite på, varför Hornland blir valgt som ny tränare. Jag borde väl egentligen starta med att säga att jag är enig. Jag är faktiskt enig i det att Erik Hornland får denna förlängelsen, att vi får den kontrakten hans ut 2021 då. Alltså ett år extra. Och jag är enig. Jag är väldigt enig. Det är två huvudgrunder för det, menar jag för dig. Och det är först och främst, så kan du väl starta med det att den situation vi är i nu, denna lockdown, som man säger i England, och det att det går otroligt mycket utöver ekonomin till de flesta norska fotbollsklubbarna, så tror jag det är rätt och sett rätt. Det har blivit helt fel hvis vi så sparkar Horneland och börjar leta efter nya tränare. Jag tror rätt och sett Rosenborg inte har råd att färd på jakt efter någon ny tränare nu med tanke på den position de flesta norska klubbarna är i ekonomisk. Så när det gäller det så är jag väldigt enig i det att Horneland fortsatt som Rosenborg tränare. Och så är det punkt nummer två då. Och det är att jag tror att Hornland är rätt man för Rosenborg vidare, rätt och slett för det att jag vet inte vem andra tränare som är där ute som har kompetensen till att leda Rosenborg rätt och slett. För hvis vi ser på det då, vem andra tränare är det som är där ute? Den första jag tänkt på när jag liksom tänker ersätter till Erik Hornland så är det Åge Hareide faktiskt. För det att Åge Hareide, han skulle ju vara med i VM med Danmark i sommar, något som blir ingenting av, så nej, inte VM men EM, något som inte blir något av. Och efter det han hade varit med i EM så skulle han träcka sig från det danska landslaget. Då tänkte kanske jag att oh, han kunde kanske komma till Rosenborg, erfaren man, har varit med på det mesta, varit Rosenborg tränare för, det här kan bli en god match. Men så blir det ju inte EM något av, så då lurer jag på, kommer Åge Hareide att fortsätta som dansk landslagstränare då ut nästa år också, så att han får bli med på EM i 2021 då, eller kommer han att träcka sig i sommar uansett? Den är jag lite osäker på, men han är i hvert fall inte ledig akkurat nu, så jag kommer inte på någon andra namn. Skriv gärna någon namn i kommentarfältet hvis du har någon, men jag kommer inte på någon. Så det är de två huvudgrunderna för att jag är enig i att Horneland får fortsatt som tränare för Rosenborg. Jag tror han är rätt man för att ta oss vidare faktiskt, oavsett hur dålig i fjol var. Hornland, han har ju uppnått en ganska stor ting som väldigt få tränare före han har klart med Rosenborg, och det är ju att komma till en Champions League playoff. Han är den första tränaren som klarade med Rosenborg efter 2010. Så det är ju en stor achievement.
Så jeg i hvert fall enig i det her, en ganske kort video her nå, men Eirik Horneland har forlenget med Rosenborg ut 2021, så får vi håpe at han får det til, og at det blir en litt bedre sesong i år enn i fjor, og så må vi bare krysse fingrene på at det blir noe eliteseriesesong i år. Jeg tror nok det blir det, jeg tror nok sesongen kommer til å starte en eller annen gang, men når, det vet jeg ikke, jeg orker egentlig ikke å sette og prøve å tippe det. Vi må rett og slett bare høre hva som blir sagt. Og så vil jeg legge til en siste ting, og det er det at jeg synes preseason, så langt som vi kom i den, var faktisk utrolig bra. Jeg vil si at av de alle toppklubbene i Norge i Eliteserien, så vil jeg si at Rosenborg var, det best, var den beste klubben, med god margin faktisk. Vi var den artigste klubben å se på. Vi spilte de artigste kampene. Det rant inn bakover, men det har ingenting å si så lenge det renner inn forover også. Utrolig artige kamper. Odd, Bodø Glimt var en utrolig bra kamp. Vi får seire. Ranheim var en artig kamp, ikke sant? Vi har artige kamper, masse mål. Og det er jo det vi vil ha i Rosenborg. Så vi var på rett spor, så det var jo så klart utrolig synd at alt bare ble boom, utsatt. Så utrolig synd, men jeg gleder meg til fotballen kommer tilbake. Jeg gleder meg til å se hvordan Rosenborg ser ut da. Om det ser helt likens ut. Det må jeg egentlig bare vente og se. Men ja, da avslutter denne videoen her. Husk å like videoen hvis du har gjort det. Abonner på RBK Fan TV og skriv dine tanker rundt denne avgjørelsen her i kommentarfeltet. Så snakkes vi i neste video.